Yo guys, idag tänkte jag berätta hur man bygger ett hus i Minecraft. Okej. Nu måste här. Ta. Nu måste här. Till att börja med så ska man välja, vad heter det? Bygga ett snyggt golv så här. Det är viktigt att man bygger pelare som jag gör nu. Jag ska måste man självklart bygga så här runt om, fattar ni? Pure energy, as they say. Så. Och då tänker ni säkert så här, va? Det här är ju skitfult. Men då kan man göra så här. För att göra det snyggare. Då bygger man så här pyramidtak. Perfection. Här. Sen kan man ta så här typ riktigt lyxträ så här. Bam. Och så bygger man det här. Så. Sen bygger man det här också. På kanterna. Sen så blir det jättesnyggt. Okej. Okay. Så kör vi så här. Måste jag ha dörrar. Sen måste man ha en dörr. Jag föredrar den här lyxiga grandörren. Okej. Okay. En dubbel. Det tänker ni säkert nu också. Ser det inte lite stört ut det här? Det är liksom professionell building. Don't question. Okej. Måste jag hitta lite glas? Alltså, jag spelar det här spelet. Kolla. Isn't this perfection, guys? Isn't this perfection? Så, men då råkar det vara så här. Det här är ju lite mörkt. Så vad gör jag? Oh, exakt, exakt. High quality facklor. Facka. Oj, oh, jäsk. Så. Så det ser så här ett sjukt fint hus. Sen kan man ta så här typ bam. Ta så här. Här är en karta som visar hur det här är. Om man vill ha mer så kan man också ta sängar. Kolla, nu sover vi någonstans och så räcker det med en sån här, kolla. En kista. Du kan ha alla mina saker här. Som ni ser så är det ett sjukt fint hus. Följ mig på Snapchat och Instagram. Och köp min merch. Wow.